邪魔。Så, lördag morgon, klockan är 8. Och vi ska åka den mest tveksamma bilen av, tror jag, Tim har haft. Och det snöar som fan. Hej! Hej! Fan, kan du hålla den? Ja. Hej! Kom igen, syn. Hej, Tim. Bara släng iväg. Vad säger du? Bra. Korv. Stoppa den i munnen. Tryck ner den i halsen riktigt. Visa att du verkligen vill ha den. Det är så du säger. Tryck ner den, visa att du vill ha den. Fart. Man kör 200. Ska du grilla korv? Funkar lampan, den ser ingen. Va? Ja, där är dörren öppen. Det bräts i korven! Men jag tänder. Det funkar fortfarande. Ja, men min dörr, Tommy. Men stäng den då. För det får... Men vad? Nu ser jag... Ja, men jag hävde ju på honom. Ja, men det funkar inte. Förut. Nähä, varför inte då? För jag får honom funka. Smoke effect. Ja, jag blev rädd för jag såg bara att du rök från lampan. Jag bara, oh! Du dömde jag. Öppna mjölken och låg ner. Brände ut mycket, eller? Ingenting. Det var bara att jag hade en jävla tur att det var halva kvar. Ja. Runt, hjulen på Nissan snurrar runt, genom hela isen. Ja, genom hela isen. Och så, chauffören i Nissan, han föll. Och så, dörrarna på Nissan, de öppnas och stängs. Öppnas och stängs. Öppnas och stängs. Jag hade inte märkt det här. Bättre begagnad. Rasslar. Din kniv ramlar ut. Åh, snö i stolen, snö i stolen. Alla hål jag har. Alla fisål här. Jag stod utanför bilen. Ja, jag gjorde det. Vad fan är det som hände? Pröva igen då. Nej. Fan. Fan och gas. Vad hände första gången? Torkar så inte. Nej. Fan, det, de då blir de ju blöt. Fan, har de ingen sop för? Men varför behöver du sop till? Var vart är den då? I skjortet. Fan, snö dit. Det är din fast. Han har gasat på en gång, plattnacka, hur kommer fram? Backa och okay. Kär. Backa. Ja. Nu kan du stanna här. Så. Jag kanske inte bara. Eller ja, investerar du? Väntar du på oss eller? Ja, så kan vi köra ner tillsammans. Han får köra, kan jag filma, vet du. Jag ska se åt Timmo. Vad fan tog du Terranon för? Jag har bensin. Ja, men vad fan? Och trapp. Du fick ju gå. Även gick ju inte ner i tankhålet. Jaså? Nej, jag fick trimma trapp. Kolla det här, det läcker längs med trappan.
Okej. Okay. Det rinner. Ja, det rinner hela skiten och sen in i tankhålet. Ja, det är proffset. Ja, det är jävligt smidigt alltså. Bra grejer. Skills. Skills team. Du sölar men du savear ändå. Ja. Ja. Men du fan. Det är fan asfränt ju. Jag vet inte. Är det mycket? Nej, men alltså du, jag ser inte en droppe i snön om jag säger så. Det är det sjuka. Det är jävligt men allting. Jag vill kolla tankväten. Alltså. Ja. Okej, okay, låg. Drive. Du ska inte få att leka på lågen, men ja. Fan, vad vassan blev. Det är höl här. Ja, det är så slut. Va? Ja. Så jävla slut. Tjena! Tja! Får man nej! Jag vill ju åka! Har du sett huvudlås, Joel? Nej, jag har inte sett mycket av den här som du smällar. Stabilt! Ja, men den går ju fint! Det är liksom lite... Ja, men det där är för bättre rotation. Det blir mer kraft när det går så här. Så det är varvet, då ökar. Ska den där ligga där? Fyller den här någon funktion, Tim? Här. Motorolja. Ja. Funka. Jag höll på att ladda min och då kom han. Jag tänkte, ja men stå vid elden en stund och värm så laddar kameran. Ja, länge ni var där. Nio. Det är fan hål i isen där borta. Ja, vi skulle ha varit här för typ 40 minuter sedan. Ja, vi satt och väntade på den här jävla feta jävla sälen. Typ 8 missade samtal, 4 missade alarm. Grannen hade fest i natt. Jaha. Fick somna klockan 5. Ja, jag typ somnade klockan 4, ja. Varför parkerar jag så nära på den här sidan? Det går väl bra. Nästan. Jag får inte upp dörren! Får du inte upp? Smälla då? Ja. Åh! Oh! Stopp. Det gick bra! Seriöst. Första... Vänta, det kommer en bil. Ja. Kommer då. Seriöst! Det är jävligt hårt. Det är hårt, det kommer bilar där då. Det gick bra! Va? Är okej? Åh nej! Tim, din jävla tåggrej släppte! Vad gör du nu? Vad gör vi nu?
Balk! Ja då. Power! Ja, oh! Gudars skjutning! Ja, vi ska rugga isen lite grann så kommer gå bättre. Ja. Nu jävlar ger de på med sig fan. Var är de? Jag vet inte. Där. Åh! Vi kanske ska köra före och rugga lite. Eller ska vi? Hur gick det med framvagn? Det gick bra. Jag håller fullt vatten på trean. Ja! Där... Upp! Den här hemmabyggda rutan är lite... Ja, jag vet. Och det är så vi... Då vet vi att det går fort. Har du en hastighetsindikat? Ja! Det är över 60 medan slamrar, så är det 50 du eller här man kan. Nej. Ja, du kör så jävla fort så jag tappar fokus. Ja. Nej! Jo! Det är han jag vill åka med, han är crazy! Nej, du ska ju fan inte... Stopp till och med. Ja. Gjorde det inte förut. Nej, då bara... Nu! Och sen slog vi i driva. Ja, då var Kevin. Spring, Tim! Spring som vinden! Ja, det finns två återkända bort också. Hej! Micke, du måste göra så här då. Va? Men alltså, vad är det här? Du måste tanka i fri, helvete! Nej! Jag tassade allihop. Ja. Det satt ju bra. Ja, det är luckan. Ja, det är luckan. Självbar, chef. Ja, nej, men vadå? Jag gav dig beröm. Det är Morgan som har monterat. Varför gör jag dig beröm då? Grattis! Ja. Ja. Ja, det är bättre än vad vi har tänkt. För att vi har hållit två varv. Det är dubbelt så bra än vad vi hade tänkt. Elgissarna går inte. Jo! Gör de? Ja! Det här känns inte bra. Det känns inte bra. Du borde ta på dig bälte faktiskt. Mm-hmm.
Thank you.
stadig bil runt här, vet du. Det finns ingen massa. Nej, det är ingen massa där. Nej, det är inte drivningen, det är vi. Jag fixar. Snöboll. Jag vet, jag filmar mig själv. Hej Tommy, vad liten du är där nere. Ja, du hittar. Va? Vad fan säger han? Vet du, det fryser under fötterna. Han står typ och halka. Nej, nej, lägg av. Nej. Nej, seriöst. Jag får fan panik. Du är så jävla dum. Mot mig. Jajamän. Ja, då får vi då. Ah! Det här var en ny grej. Åka Tirana. Taket på en Tirana. Hej! Hej! Det är lite weird. Jag var hård. Håll i mig! Vadå håll i mig? Jag la mig ner som du var! Ja, men jag ser slåsig när du sidar ut. Det kanske inte var en sån bra idé. Ja, luften gick till huvudet. Vad hände? Ingenting, vi bara körde med driva. Jag såg det och jag bara, nej. Ja, men då får det. Ja, men kör nu. Det var fräsigt nästan. Jag tror du fixar ryggen. Nej, det hjälper inte. Oh, vad kallt det var röven. Ska vi se, det här blev inte direkt varmare. Satan i mig. Ah! Ah! Vänta! Careful! Ah, det går bra. Tjena! Ja, fan, ska jag ju åka här? Det är som safari! Ska du köra 360? Nej! Nej, stopp! Jag vill förbi svängen! Alltså min mustasch har frösit fyra gånger om. Ja, men typ här då. Subaru! Oh.
vägen igen. Får de av eller vad hände? Jag tror han sköt något. Åh, vi har en ny karaktär! Tyrano Tommy! Eller Tommy Tyrano! Tommy Tyrano! Han låter som en maffiaboss! Skärmen bara... Är det Mange som åker? Ja, det är Micke som kör. Kör ni från hela tiden? Ja, men det är jag som kör. Långsam. Du är så jävla långsam. Ja, men det går inte att åka fort på den jävla däcken. Men vadå? Den. Ja, det, alltså det är sämst styrvinkel. Det går att slå med ratten. Vad är det där då? Är det en list bara eller? Det här. Är det motorvärmar då? Nej, det är hela kabelhalvan. Ännu värre. Alltså vi vet inte till vad så att det gör det bättre. Jaha, ja. Micke, om du hämtar stripes så kan jag stripe upp va? Vad är Robin som är bra då? Han misständer. Kallt! Vad är det helt då?
Ja. Vi satt och vänt. Ja, han höll åt. Han försökte gasa sig ur nu. Ja, jag tänkte vi tar oss ut på andra sidan, men vi tog oss aldrig till andra sidan. Syns på andra sidan och du fastnade där. Nu har vi bara problem med misständan när jag kom på ladd. Ja. Kan vara mycket. Jag filt inte så bra. Det är... Hur mycket snö det är? Ja, det blir det. Det är konst. Hej. Vad har känns det? Vilken bil? Ja, bilen. Vad fan annars? Jag är stolt att den fortfarande går. Så att ja. Mer än så kan man väl inte... Jag menar, det var våran standard här är ju som ni vet. På den undre biten av skalan. Ja. Så att vi var ju... Med 105 kronor spenderat, ganska nöjd när han höll en hel dag. Så att, han går igen, eller? Ja, han missar går... lite, eller vad var det? Ja, nu har han börjat misstända, men... Han i varje fall isbil med det. Ja, precis, det var snö. Chansen finns att vi är komplös på ena slindern. Ja. Han höll en säsong. Ja, jag menar, vad är helgens säsong? Vad är det totala utgifter? Köp, delar, allt. Under 250 spänn. Ja, hallå.